här mitt i centrala Göteborg och ska hälsa på en tjej som började blogga tidigt. Nu jobbar hon med YouTube, Instagram, TikTok och hon har även sin man i samma bransch. Häng med nu så ger vi oss ut till Sanna Jörnvik-Stenborg. Oj, får vi vara här? De får vara här. Hej! Välkomna till Göteborg. Tack snälla. Är det första gången du är här? Nej, det är det ju inte, men första gången du filmar kanske? Exakt! Kul. Du är vår första gäst utanför Stockholm. Ja, men härligt, spännande. Så roligt. Känner ni ingen press? Nej, exakt. Känner ingen press. Nej, nej, nej. Och väldigt efterfrågad också. Ja, men kul. Mm. Jag är ett stort fan. Ja, du är. Ja, gud, vad roligt. Alltså, det här känner man ju igen från TikTok, det här köket. Ja, så det gör du. Mm, det gör jag. Nej, men oj, blev du chockad igen att vi var här? Hur gammal ja, är hon? Hon blir 6 nu. Oh. Så hon är snart en tant. Ja. Men du, wow, vad fint det är här. Ja, men det är lite, vi börjar med det här för mysigt. Det är faktiskt inte jag som har köpt det, Edith. Jag ska inte ta du ska inte ta credden. Ja, alltså vi har bott här i 2 år, men vi har liksom inte bott här på typ ett halvår förra året, för vi renoverade lite upp och så. Mm. Och då var vi så här, gud, jag ville sälja och flytta. Jag vill inte bo kvar. Ja, jag fick någon sån här känsla att jag trivs inte här. Men nu har vi ändrat oss och nu ska vi istället då satsa på att bo kvar. Och det är ett så gammalt hus så att man behöver helt... Nu har vi elfel, så nu fungerar bara hälften av alla våra uttag. Hur gammalt är det här huset? 1920. Ah, shit. Mm. Så det är gammalt. Men vart bodde du innan? Ni bodde tillsammans. Ja. Hur länge har ni varit tillsammans? I 6 år. Men det händer mycket på 6 år. Men vi har bott i 2 lägenheter innan, mitt i stan. Mm. Och det blir det här med att flytta utifrån... Alltså till ett så här villaområde. Det känns som att även om vi är väldigt nära stan. Ja, exakt. Så blir det ändå så här. Okej, okay, man har inte bara gatan ut och så har man 7-11-talet som man alltid har haft. Nu är det ändå en liten bit. Ja, men ändå väldigt kort. Ja, gud ja. Men du är ju uppväxt i Göteborg. Ja, i Göteborg. Mm. Och inte bott någon annanstans, inte velat. Nej. Alltså vi är mer typ att vi har varit lite mer så inne på att kanske flytta utomlands då. Mm. Typ som ett litet studieresa till att säga. Men att man åker typ ett år innan man börjar vanliga skolan. Såklart. Så det hade varit kul att göra. Men då blir det typ så här Valencia eller... Något sånt istället. Men det är mer Kalle som är lite mer bunden hit. Och de killarna liksom. Ja, såklart. Jag försöker ju övertala alla om att vi ska flytta någonstans. Mm. Som en sån stor familj. Men när ni träffades, höll du på med sociala medier på något sätt då? Alltså jag hade en paus på typ 3 år då. Så jag träffade han under den här pausen. För jag har alltid bloggat. Alltså varit, du vet, som när det var som störst liksom. Så vissa av mina följare har följt mig ända sedan jag liksom... Ja, typ fick min första mens, typ så. Och du började så tidigt att blogga. Men det är ju väldigt skillnad på klimatet nu och då. Nu bloggar du inte längre, eller? Nej, nej. Det gör jag inte. Utan nu gör du YouTube, Instagram, TikTok. Ja. Och podd. Fullt ös. Och släpptes podd idag. Ja, för ni har haft en paus. Ja, vi har haft en paus på typ 1,5 år. Och det är en av dina bästa kompisar. Ja, det är det. Men vi har inte varit vänner så länge, så det är det som är lite märkligt. Att vi har liksom varit vänner i typ, vad kan det vara nu? 3-4 år. Mm. Är ni typ lika gamla? Ja, hon är 1 år eller mer. Så att hon är 26 och jag är 25. Ah. Så det är ändå så här, men gud, tidigt. Du är bara 25 ändå. Jag vet. Det är helt galet. Det är jättekonstigt. Vad pluggade du? Alltså, vad var din första tanke liksom, när du gick i skolan och så? Jag pluggade ekonomi och juridik. Fast jag började faktiskt plugga mode och design. Mm. Men trivdes inte riktigt på den skolan. Och att gå i en klass med 30 tjejer kände jag att jag löser typ inte det. Jag behöver ha det här liksom, olika utbytet liksom. Men jag pluggade istället ekonomi och juridik. Och det var väl ändå kul och givande att ha gjort det också. Ja. Inte... Och sen började du då med bloggen och så utvecklades det. Exakt. Liksom. Ja. Men du behövde då inte... Alltså du kände ganska direkt att det var sociala medier-delen du ville jobba med. Alltså bloggen och... Ja, jag tror det. Alltså det kom så ganska naturligt liksom. Och innan det så hade jag inte varit så... Alltså innan jag började vända 2 då med det, efter att jag och Kalle träffades... Så hade inte jag varit så personlig, för det krävdes inte på samma sätt för. Då kunde du bara lägga ut snygga outfitbilder och folk tyckte att du var en ikon. Just det. Det funkade ju inte riktigt sen vända 2. Då var det tvungen att man fick liksom växla in att vara lite personlig också. Mm. Och det var då det liksom tog fart på ett annat sätt. Sen är jag ju inte dum, jag fattar ju att jag blev tillsammans med Kalle, att det var en skjuts in i liksom folk. Men nu tror jag att vi är ganska olika målgrupper. Ja, det tror jag med. Ju alltså, mer tiden din, går. Din egen. Alltså, ja. Du har ju dina följare. Liksom. Ja, men precis. Men när du träffade honom, då höll han på med sociala medier. Ja, det gjorde han. De har liksom gjort den här grejen. Ja, länge. Ja. Gud, säkert 8 år nu tror jag. Så då höll han på med det och ni träffades medan han höll på med det liksom. Ja, precis. Ja. Eller egentligen inte. Första gången vi träffades var för väldigt...
var nog 10 år sedan på Café Opera. Mm. Och så har vi varit liksom gemensamma lite så. Varit lite bekanta, har mycket gemensamma kompisar. Så egentligen innan han höll på, då hände det ingenting så att säga. Då var vi båda i relation. Men vi hade nog säkert ett gott tycke för varandra redan då, tror jag. Och sen träffades ni igen och blev tillsammans. Ja. Blev du då liksom inspirerad? Du var så här, det var mer han som var så här, tyckte att jag höll alltid på mycket och håller på med bilder, Instagram, tycker att det är kul. Men han bara, varför tar du inte upp din blogg igen? Typ. Du tycker att det är jättekul. Och då så var det bara så här, men kanske jag ska göra. Och då pluggade jag också faktiskt management. Så att jag var så här, i någon så här livskrissituation, att jag visste inte riktigt vad jag ville göra. Och då blev det att jag testade och så gick det ganska bra. Kan ni så bolla idéer? Bara, du, jag tänkte spela in den här videon, vad tror du om det? Alltså jag tror att det är mer han som bollar med mig, men... Han är ju lite farsig liksom, på sin Instagram och när han kan liksom så nu ska jag göra en TikTok här allihopa typ och jag är så här, jag såg det var någonting alltså, men då gjorde han det väl som ett skämt och du kom där och bara vad är det du säger? Fast var det verkligen ett skämt från början? Jag tror att det blev ett skämt. Tjena allihopa, ska upp till Stockholm nu ett par dagar och ska på lite event och ut och käka och filma så jag tänkte att ni ska få vara med mig lite nu när jag väljer ut mina outfits. Det kommer vara rätt kallt, höst, jag tänker goa färger. Bärst, lite bombajacka, schyssta sneakers. Ja, var med och rata. Säg aldrig vara med och rata igen. Va? Var med och rata. Vad ska jag säga då? Rata, det låter som något du... Nej, jag vet. Okej, men som sagt... Du får ta med folk in i garderoben, älskling. Varför inte då? Varför? För jag ska ju välja outfits för de här dagarna och göra en haul. En haul eller har köpt någonting? Mm. Ja. Exakt, han bara, men gud, oj vad skojiga, nu lägger jag ut ett skämt. Exakt. När du kom in och bara, en haul, alltså det är för att visa vad du har köpt. Men de gör ju en sån annan typ av liksom content liksom. Men är väl ofta lite farsigare på just Instagram när det kommer till kommentarer. Kan inte riktigt det. Nej, också typ bara sms. Jag vet inte, för du är ju också i en relation. Ja, att de sätter med punkt. Ja, gud. Så här, jag kommer hem sen, punkt. Och sen skriver de mer, punkt. Och sen kanske ett punkt och så en liten emoji. Vi är lite mer cute hela tiden. Ja, men exakt. Lite så. Tycker jag. Alltså, jag tycker det är så mysigt här. Det känns liksom lite lantligt, fast ändå... Du får inte säga kärvichick. Nej, absolut inte. Men gud, jag tänker att i en stockholmers ögon så är det här typ kärvichick. Nej, jag tänker att det är så här. Jag ser framför mig att jag hade velat ha det, men det går inte hemma hos oss. Upplever du att du har fått mycket liksom, dåliga kommentarer för att du är tillsammans med Kalle? Alltså, kan det nästan ha blivit, du vet, som typ för någon som är tillsammans med en fotbollsspelare eller att alltså folk de, kan vara de lite grabbarna så, finns ju. Att säga. Så här, du är bara det för att exakt, du, väldigt så. Och jag har liksom sagt någonting, typ som efter den här videon när han gjorde garderoben, han skulle vara lite rolig, typ. Folk tror att jag är fullständigt seriös. Så folk säger, gud du är så ytlig mot Kalle, stackars Kalle. Man bara, med, snälla. De finns, men jag bryr mig inte så mycket. Nej. Det är ofta små pontusar som man kan göra på TikTok. Men du har ju genomgått en resa. Många frågar med din hy hur du har gjort för att få den bättre. Har du liksom, är det en lång resa? Har du genomgått behandlingar? Ja, men det är det. Alltså, jag har hållit på typ i ungefär 2 år med min hy. Mycket och jobbat med den. För tidigare har jag inte haft så mycket problem. Men så var det typ hösten 2021. Då min hy bara... Den fick ett fullständigt frispel. Och det var fruktansvärt. För det gjorde ju ont också. Ja, det gör ju så. Det är inte bara det att det är fult eller så. Man själv tycker att det är fult, man får inte säga det. Men jag känner mig inte jättevacker. Nej. Och det gör ont hela tiden. Alltså jag hade det när jag gick i gymnasiet. Och det värsta, dels så, ja men då kunde jag inte heller sminka mig. Det var ju liksom 10 lager H&M Foundation. Men det var just verken hela tiden. Av att det ömmade hela tiden. Man råkade dra för en tröja. Så det gjorde så ont. Det var ju konstant jobbigt för att det gjorde ont också. Och för att man kände, tyvärr, att... Man inte kände sig så fin. Nej, precis. Alltså hemskt. Men jag körde faktiskt, från att jag var hos läkare, fick testa tabletter, fick testa några krämer. Men inget av det funkar, det var typ bara saken värre. Och de sa, håll ut i 3 månader. Man bara, men jag, det gör ju ont liksom, det går inte. Och då så började jag med Skiaplasten. Alltså La Roche på sig, heter det va? Ja. Den körde jag, och det var det enda jag hade i mitt ansikte i, men säg, 2 månader. Ja, det var det enda jag hade på. Jag tvättade med en väldigt snäll tvätt. Och sen körde jag Skiaplasten. Och det typ räddade mig.
Va? Det typ tog bort all min akne. Men sen när jag testade det efterhand, när jag fått liksom mer perioder senare med liksom lite lättare varianter, då har det inte funkat liksom. Mm. Utan det har bara funkat just när det var som värst. Och det jag säger är folk säger, men är det verkligen den du menar? Ja, men det är den jag menar. Ja. Nu använder jag inte den längre, för nu funkar inte den längre för mig. Du påbörjade inte någon sån Roaccutan eller liksom någon behandling med tabletter? Nej, det gjorde jag inte. Jag fick så att geller ut, antibiotika gel och sånt. Just det. Så det var det jag testade, men sen blev det bara bättre. Vi spelade in ett avsnitt med Michaela Forney. Ja. Och hon berättade om att hon har haft sämre hy. Och just att det är ju så bra att kunna visa upp. Det är ju så många som bara har så glashy. Mm. Man visar produkter och så här. Ja, ja, men allt är ju fint i ditt namn. Alltså, exakt. Det är väl klart vilken kräm som helst funkar. Ja. Så där tänker jag att du... Ja, man måste ju ha testat det igenom väldigt mycket. Och då är det så värdefullt när du hittar de här grejerna som funkar. Verkligen. Och inspirerar. Ja, men och det är... också att kunna visa att så här, men gud. Ja, men det är det många tycker om just. Mm. Man märker att man får ju en helt annan respons när man väl öppnar upp som någon. Då kanske är lite pinsamt eller lite jobbigt. Ja, ja. Och just typ akne är ju det är väldigt så här skämmigt. För jag vet själv att jag tyckte det var jättejobbigt typ. Och att handla utan smink. Bara, nej, men du tog på en keps och typ verkligen klädde in mig så att ingen såg att det var jag typ. När man väl hade gått ut med att så här ser jag ut. Då var det som att så här... Okej, men då kan jag gå ut utmärkt, för alla vet att jag har fruktansvärt hus nu. Mm. Och det bara är som det är. Ja. Jag ser det mer och mer. Men specifikt på TikTok tycker jag. Alltså att där kan många liksom kända stora profiler öppna upp och vara så här. Så här ser min hy ut. Exakt. Nu har den fått värsta utbrottet. Mm. Och det tror jag stärker så många andra. Ja, jag ska visa hur min hy ser ut. Jag har en mapp i min telefon som heter bara hud. Ah. För att jag typ ibland vill påminna mig själv om hur illa det var. Just för att typ så här uppskatta min hud nu. Och den är långt från felfri nu. Men det här var liksom... Ja, oh, jäklar. Och det är ju så ont. Alltså man kan ju se verken. Ja, så det är liksom... fruktansvärt. Och det var där då du började med den här krämen. Ja, och det här tog bort allt liksom. Cigarplasten tog bort typ allt. Också jag har delat med mig av typ att jag gått ut profilo för ärren. Och det har ju varit helt magiskt. Ja, oh, det har det. Mm. Det är en nålbehandling eller? Mm, det är en nålbehandling. Du injicerar, det är som filler fast utan, nu kan jag säga fel. Men det är filler utan filler, för det är inte en filler, det eller är hyaluronsyra typ bara. Du injicerar syra typ. Eller jag vet typ inte. Men det är liksom ingen volym, utan det bara lägger sig som en hinna under huden typ. Och det gjorde jag liksom kontinuerligt innan bröllopet. Och mina aknegropar som jag hade är typ helt borta. Så det är helt, jag kan verkligen rekommendera den. Och den, jag vet att de har fått många som har kommit hit och gjort den liksom. Jag såg nyligen att du delade att du gör botox för din migrän. Mm. För du har ganska mycket migrän. Mm. Mm. Och när upptäckte du att du kunde göra det här? Fick du det utskrivet av läkare? Ja, för typ 2 år sedan. Mm. Och sen dess har jag gått regelbundet. Ja. Mm. Och då gör de med hela liksom, och i nacke och sånt. Ja, nacke, käkar, tinningar, panna. Mm. Sen lägger jag lite ur ögonbrynen för att få upp lyft, för annars så blir man väldigt Silvia. Just det, det blir väldigt... migrän liksom, väldigt eller så. Mm. Så då lägger jag under ögonbrynen också. Mm. Och det är de som gör värst, de gör ont alltså. Ja, men det är värt det. Men inför ditt bröllop, för du gifter dig i... Är det i somras? Mm. Ja. Då måste du ju ha lagt upp en behandlingsplan, tänkte jag säga. Men alltså typ, men jag... I mitt huvud tänkte jag att jag skulle ha så här riktigt tydligt typ. Men sen typ så här, när man hinner typ inte med. Jag bara, jag ska göra inskallt, jag ska göra basta. Mm. Jag ska, alltså, men jag gjorde inte ett skit typ. Det enda var bara huden typ. Profilo, botoxen. Inga andra ansiktsbehandlingar du gör liksom? Jo, ansiktsbehandlingar, spårtunningar och sånt gjorde jag. Och lite så här syrabehandlingar, peelings. Mm. Alltså det spelar typ ingen roll, inser man ju. Alltså så. Jag älskade profilen för det fick en känna sig fräsch. Mm. Just med liksom glowet får man ju också av det. Kände du en stor press inför att gifta sig, alltså ytliga? Ja, jätte. Mm. Och nu efterhand är jag såhär, gud vad töntigt av mig. Ja, alltså, jag kan tänka mig att man känner det efter. Alltså, ja, för det spelar ingen roll. Plus att vi var i Spanien 2 veckor innan, så att de här liksom behandlingarna som jag gjorde tätt in på resan, de hade ju ändå typ ingen effekt när vi väl gifte oss. Så det spelade ju typ ingen roll. Askungen-masken var ju liksom gone. Nej, alltså det var ju så här, ja. Du, en annan fråga vi har fått är just att du är väldigt duktig på att romantisera med ditt liv överlag, tror jag. Mm. Och att man vill se en, eller liksom höra om din morgonrutin. Mm. Jag kan tänka mig att den är annorlunda när du har barn. Mm. Och hur skulle liksom den optimala morgonrutinen se ut versus hur ser den ut när man har barn? Men alltså jag typ försöker ändå... ofta gå upp innan resten vaknar, just för att få typ gå upp, ta med kaffe, kanske sätta på kalla på eyepatches och eller någon mask, och genom det helg också sätta på Nyhetsmorgon och så. Men annars är det med att jag går upp, men min hudvårdsrutin är väldigt så, den ska göras när jag vaknar, för att jag blir mycket mer produktiv av det. Det är någon sjuk grej att man så här, jag är redo för dagen. Ja, ja, ja. Det gör jag alltid med tända ljus och så. Gör det mysigt, gillar jag. Det är det som är så mysigt. Har du alltid varit så att du liksom...
Gör det lite fint och mysigt runt dig. Ja, men det tror jag. Jag har alltid tyckt om det sedan jag var liten. Liksom. Mm. Och jag är också uppvuxen med min mamma tände alltid ljus varje morgon typ. Innan vi gick skolan. Gjorde frukost, tände ljus. Alltså det är verkligen så här mysigt ska det vara hemma. Jag tänkte att vi ska kolla in i din kyl. Det var tur att jag städade den igår. För att gjorde du det? De har varit själva hemma nu tre dagar. Så jag har mycket så här matrester och sånt. Det är någon grej med att män ställer in hela grytor. Alltid. Min kille, alltid. Och typ skålar utan att plasta. Han bara tar hela den där grytan in. Jag bara, var det? Min slev här. Och så är det typ så här en deciliter kvar i. Man bara, lägg dig i en burk. Men du får gärna kolla in. Oj, men gud, det är små korgar och grejer här. Jag har ett nagellack i kylen, ser. Men gud, du har inte eyepatches och sånt här, eller? Jo, längst upp. Va? Här i? Jag lägger men snus. Men gud, du har liksom lagt en hel sån här. Berätta mer. Vad gillar du att lägga? Alltså, de här lagt, använder liksom? Jag. Det här är typ min fjärde burk. Ja. De älskar jag. Det är ju X-Lash. De här tycker jag inte om så mycket. Nej. Så de har jag använt typ två gånger. Är det de här stora? Ja, jag tycker att de glider av. Ja, den är jättestor. Ja, och faktiskt tidigare så hade jag liksom en hel sån här. Fylld med bara masker till ansiktet. Ja. Men mitt stash liksom rök i våras när jag inför bröllopssäsongen. Jag körde nog mask varje dag. Och det här är då sheetmask. Ja, lite sånt. Jag visste inte ens att Nivea har sheetmask. Jo, de har allt. Och så rollar du. Och så rollar jag. Det är grymt om man har migrän. Rulla pannan med kall. Det kan jag tänka mig. Och här har du gjort det fint ju. Jag kan tänka mig att du gillar att ha en fin kyl. Ja, men ja, jag tycker det är lättare att hitta vad man ska laga då. Du har ju förberett för Halloween här också. Ja, men det är klart. Man måste göra det när man är morsa. Han tycker det är så kul med spöket och han tror att det är Laban. Så det är ju bra. Hur gammal är han? Tre nu. Tre. Eller snart tre. Cool. Det är mysigt. Trappan ska bort, den ska flyttas till någonstans i köket. Okej, den ska inte vara där. Nej, den ska inte vara där. Nej. För att när vi kommer upp så... Jag brukar alltid kalla vår källare för Mordor. Men det här är Mordor nu. Här är Mordor, ja. Här är Mordor. Och det här rummet ska ju bli våra sovrum. Här har inte samma vibe. Det är typ ekar här nästan. Men det här ska bli våra sovrum. Gud, här har ju någon nyss flyttat in, känner jag. Ja, men så är det nästan. Men gud, med glitterskorna. Det här ska bli vårt sovrum. Så trappan ska bort och så blir det liksom säng, gardiner. Det kommer bli så mysigt. Det kommer bli bra. Sovrum. Så här sover vi. Oftast mysigt. Med Sam också. Ja. Om man får bestämma. Ni har ett så lite fönster. Men det är faktiskt mysigt. Sitter du och jobbar eller? Nej, men jag sitter och skriver här ibland. Alltså dagbok. Gör du sånt? Ja, jag gör det. Men jag kan skriva av mig. Alltså om jag är arg, om jag är glad, om jag är ledsen, om jag är stressad. Men har du någon sån rutin? Det känns som du skulle kunna skriva typ så tacksamhetsgrejer. Jo, men det gör jag. Jag är lite så halvspirituell av mig och gillar den typen av saker. Älskar. Alltså innan barn var jag på yogastudion varje dag typ. Och då tänkte jag bara, gud, jag kanske ska åka till Bali och bli yogalärare eller någonting. Och en spårdam, man får inte säga spårdam. Nej. Tierska säger man väl. Då var jag hos henne precis efter att jag hade fått Sam och jag kände att jag kände mig lost för jag har inte yogat på länge. Jag har kommit ur mitt här spirituella välmående typ. Hon bara, du kan vara lugn för att jag ser dig om typ 30 år. Sitta i Nepal och meditera. Och jag bara, jag gillar vad du säger. Om 30 år? Ja. Här är Sams rum. Så här bor han. Så det är lite mysigt faktiskt. Det här blir väl kanske sen, om vi får fler barn, så blir väl det här det rummet. Och så får Sam ta vårat rum. Tills vi flyttar härifrån. Hur många barn skulle du vilja ha? Jag vill ha alltså 4 barn. Massa barn. Ja, älskar barn. Har du själv syskon så att du är uppväxt Jag har en syster. Mina föräldrar har faktiskt sagt till mig att så här, vi ångrar att vi inte skaffade fler barn. För ni flyttade hemifrån så fort. Ja, så att det blev så tråkigt. Ja, så det blev så tomt så snabbt. Liksom. Kalle har ju 3 systrar. Alltså jag har inga barn. Och jag känner att det är så stort steg att så, men gud, ett barn då kommer hela livet förändras. Mm. Men jag antar att du då ändå känner att livet bara blir bättre. Jo, men det känner jag typ. Alltså jag har alltid vetat att jag vill ha barn ganska tidigt också. Mm. Typ. För min pappa var hjärtsjuk typ hela min barndom, jag fortfarande. Och det var en period i livet där jag var så här, okej, det är inte säkert att han kommer få träffa mina barn. Mm. Typ.
Och då var jag kanske 20. Och sen kände jag nog ganska fort att när jag och Kalle blev stabila och liksom hans vänner började få barn och så. Så kände jag bara, gud, okej, jag vill verkligen ha barn. Och jag vill ha barn tidigt för att så alla ska få mycket tid ihop. Och då blev det så naturligt. Sen så bara blev det liksom. Men du, är du sugen på ett annat hus? Det blir hus om när ni flyttar igen. Jo, men det blir nog. Det ligger ett hus på en gata som ligger här ovanför. Där jag är liksom så nära på att lägga en lapp i brevlådan. Jag bara, om ni vill sälja någon gång, hör av er typ. Det är verkligen ett drömhus. Det är så fint. Det är väldigt likt det här, men typ dubbelt så stort. Så vi får väl se lite. Men just nu så trivs vi. Så fram tills han typ börjar alltså vanliga skolan tänker vi nog att vi bor kvar. Jag tycker det är smissigt. Du har så mycket fina ljus. Har du någon favoritdoftljus? Ja, det är det här. Är det just English Pear? Ja, för jag fick hem ett test på den parfymen i en beställning jag gjorde. Och sen dess jag bara, jag vill ha allt i den doften. Så jag köpte handtvål, handkräm, jag ljus. Också då. Alltså otrolig doft. Här då är en trevlig liten dusch. Ja, där är duschen. Jag tänker att vi börjar där. Ja. Så här kan man sitta då. Är ja, där sitter jag mycket. Och typ raka benen och sånt. Det är så väldigt trevligt. Bra. Det där är hundschampo. Den här? Ja. Om du, ja, det är perfekt. Alltså, jag skulle behöva ett hundschampo. Så att det här är perfekt tips för mig. Det är faktiskt snygg. Alltså. Ja, verkligen. Men den Sensai-tvålen står det. Det är ju alltså min OG-produkt. Jag älskar den mer än allt. Ja. Okej, okay, så det här är en ansiktstvätt. Nej, det är ett kropps. Har du testat den här? Nej. Dofta på den. Det är creamy soap. Det är den krämigaste tvålen. Ja, och den är så, den blir, du vet att den blir ett lödder. Är det här för kropp? Ja, för kropp. Eller har du lyxat till? Nej, det är för kropp. Jo, men det här är kropp. Det här är kropp. Jo, det är kropp. Det är kropp. Jag lovar, det är kropp. Det är kropp. Jag är helt hundra. Det är kropp. Och vad ska jag göra nu? Jag måste tvätta händerna. Ja, du får tvätta händerna. Ja, men då kommer du känna hur härlig den är. Oj, kolla. Den här är faktiskt, jag köper om den alltså, typ en gång i halvåret för att den är så otrolig. Känner det blir som ett... Vi går raka benen med den. Ja, den här kommer jag köpa sekunder när jag går utanför den här. Ja, nej, den är helt, helt nyrömmad. Men den är otrolig. Sen också tycker jag om, den här är också, den är också snart slut. Den här skrubben, den är helt otrolig. Du har varit på Ästa. Ja. Ja, de har ju den i skrubbarna. Oh, det är den som är det, det de har i skrubbarna? Ja. Va? Det är den produkten. För när vi var där för typ 2 år sedan. Nej, 3 år sedan. Jag var gravid med Sam. Åh, den är ju luktar så gott. Vi bara, vad är det här för otroligt? Och de var nej men det är för normalt. Men den har inte släppt sen. Så var vi där för 1 år sedan. Och då fanns den. Och jag bara, vi köper 3 på en gång. Älskar den är otrolig, Ästa för övrigt. Alltså det är så trevligt. Så den använder både jag och Kalle faktiskt. Grapefruit cinnamon. Okej. Okay. Så det pilar kroppen med. Ja. Den där otroliga tvättar kroppen med. Sam. Sam och Kalle, typ. En och liten babyolja där. Ja, babyolja faktiskt till mig. Ja, intimtvätt eller? Nej, kroppen. Jaha. Varje gång innan jag går i duschen så tar jag babyolja över hela kroppen. Va? Jag tänker att det är något som alla gör. Va? Nej, alltså kolla. Alltså när du är helt klar i duschen så tar du lite babyolja på liksom armarna, magen, över, alltså hela kroppen. Sköljer av dig en gång, för det sitter ju kvar på huden. Och sen så när du kommer ut så är det som att du har smörjt in dig med body lotion. På vintern är det mitt bästa hack. Men gud. Så att den där är hårdvaluta på den. Den här är också bra att tvätta. Och här är den där är otrolig. The Get Wet, ja. Den är otrolig. De har ju andra oljor också som är otroliga. Utan att säga för mycket. Pirriga oljor. Pirriga oljor. Den tycker jag också om. Den är väldigt mild och skön. Har du lite mantelgrejer eller? Jag älskar mantel. Ja, jag gillar mantel. Men nu var faktiskt länge sedan Andreas hudgrejer. För att jag var lite försiktig med vad jag använder. Ceremonier gillar jag jättemycket. Kör du så här? Älskar. Det där är ju, alltså jag använder ju hela tiden. Du känns så duktig just för att du håller på mycket med så TikTok också. Med alla sådana, ja men typ att du oljar skalpen, du masserar, du gör mycket sådana grejer som... Ja, liksom. Men det är för att jag hade typ en liten hårresa med att jag klippte av håret typ för 7 år sedan. Alltså vi snackar så här kort. Jätteblont. Alltså vitt typ. Va? Ja, disgusting på mig alltså. Alltså när jag kollar tillbaka på mig själv... Alltså, varför gjorde du det? Alltså jag får kvällningar. Men det ska inte vara så jävla gott på skärm. Men i alla fall, så mitt hår mådde ju inte kanon av all blekning och sånt. Så blev det att jag satt i extensions och blev mörk igen. Och sen så var jag så trött på extensions. Så jag bara, nej men nu är det bra. Tog ut dem och började ta hand om mitt hår. Och då har det liksom vuxit och blivit jätte... Så då har det blivit fräscht. Toppen. Ja, mycket massage. Alltså massage på hårbotten. Alltså mycket bra produkter är ju typ AO tycker jag. Den här är otrolig. Jag älskar den. Som man lägger i hårbotten. Masserar i håravfallaktigt. Exakt. Jag har sett att de har sån återfuktande på hårbotten.
Men den är verkligen grym. Alltså jag vet, förra året använde jag den jättemycket i typ, ja men ungefär 2 månader. Mm. Och då såg jag hur det verkligen började växa hår på mig. Och det där är ju som typ så här PRP på flaska typ. Ja. Så den är grym, älskar den. Och hur ofta kör du det här då? Alltså så ofta jag typ varje kväll. Ja, du kan köra varje kväll. Varje och så massera. Ja, för det blir liksom inte så ofräscht. Den blir ganska så nice ändå. Mm. Så den, men nu har jag faktiskt börjat testa den här som ska vara en så här typ lite halvviral produkt fast i Sverige. Den. Ja. Exakt, den här har ju var och varannan. Ja, det var Matilda Bjärsmy som tipsade mig om den. Mm, det här men är den ju vatten, typ. Exakt, älskar den. Det här schampot och balsamet, det är också... Det är hon... Babba. Ja. Mm. Nu väntar jag faktiskt på schampo och balsam som jag beställt från USA. För att det är ett av mina favoritmärken som jag insett. Mm. Som sitter fast i tullen. Vad då för favoritmärke? Day heter det. Aha. D-A-E. Jag beställde det för 2 månader sedan och det sitter fortfarande fast i tiden. Och det var sånt megapaket liksom med allt i ett så här megabox. Och det är så fast. Så det jag längtar efter det. Jag kommer njuta när jag har det. Du här då? Nej, det är bara för sånt. Det är bara så. Lite fint. Tycker faktiskt håller du på med sånt här? Ja, det gör jag. Torrborste. Älskar torrborste. Och sen Estrid. Som alla. Ja. Som alla. Älskar. Ja. Mm. Den älskar man bara. Mm, det gör man. Och så Sams leksaker. Och Sams leksaker. Ja. Mm. Ni som hängt här inne i badrumsskåpet ett tag vet hur många personer vi hittar en Estrid-drakhyvel hemma hos. Vi är väldigt många som älskar Estrid, inklusive mig själv, och därför är jag så glad att den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Estrid. Och vi ska fira en otrolig nyhet som de har. Nämligen The Aurora Razor. Det här är alltså en limited edition, den kommer i en speciell upplaga och när den har sålt slut så kommer den inte tillbaka. Så vill man ha den här, då får man vara snabb att klicka hem den. Och här har vi den fantastiska Aurora rakhyveln. Den är så jäkla fin. Den är inspirerad av norrsken och det svenska arvet som vi har. Den skimrar väldigt fint i ljuset och varje rakhyvel är unik, precis som norrskenet är. Och den här är så snygg och perfekt nu inför festsäsongen. Den här kan man ju hänga upp på sin spegel eller i duschen, stoppa ner i väskan. Den är ju så fin som man vill liksom ha mer än som en accessoar. Och just nu så är det ett fantastiskt erbjudande med koden Aurora Emily, så får man det här startkittet som då innehåller den här rakhyveln i den här färgen. Det innehåller ett vägghänge så att ni kan hänga den här på spegeln eller i duschen. Och sen så är det 2 stycken såna här blad som kommer med. Dessutom så kommer det här fina resefodralet i den här fina lila färgen. Och med koden som sagt Aurora Emily så får ni det här för 95 kronor istället för 164. Och det ni behöver göra är att gå in på länken som ni hittar här under. Lägg till startkittet, signa upp på den här prenumerationen och sen så anger ni koden Aurora Emily i kassan och då får ni det för 95 kronor istället för 164 kronor. Men som sagt, det här är en limited edition, så när den här har sålt slut så kommer den inte tillbaka. Så vill du ha den här fina Aurora rakhyveln så passa på nu medan den finns kvar i lager. Och du kommer inte bli besviken av Estrid om du inte har testat den. Ja. Hur ser det ut när man kommer ut ur duschen då? Smörjer du då in dig eller har du redan gjort det med babyolja? Ja. På sommaren när man ska ut och visa kropp. Då blir det mycket mer naturligt. Ja. Ja, för att man blir också lite snygg av det. Ja. Och då kör jag ju alltid typ den här i också. Den är otrolig. Ja. Alltså jag älskar ju att ha olja på min kropp. Mm. Men den här är otrolig. Det här är sån också kroppsolja. Oj. Och den kör jag ofta med mina kaps, alltså AQ-kaps också. Den kör du såna koppningsgrejer på kroppen? Ja, jag älskar det. Jag har alltid undrat att jag har såna hemma men jag har liksom aldrig kommit igång. Men gud, det måste du vet göra. Vet du vad jag tänker? Lukta här också. Att... Oj, vad god. Ja, den är otrolig. Men vart, det här har jag aldrig sett. By Myrberg. Alltså jag köper det på mitt yogaställe. Men det är ju sånt spa-märke. Okay. Sätter du så fast då suger man liksom fast den först. Suger fast dem och sen så drar du liksom mot. Och där måste ju vara jättebra för lymf. Ja. Ja, men då får man liksom till att öppna upp dem först. Liksom, och lite så. Jag har liksom fått känslan av att alla är så... Man får så sugmärken av dem typ. Att det blir så... Men det, ja, men det får du nog gå på behandling. Mm. Och ja, på ryggen då får du riktiga blåmärken. Ja. Liksom. Men det får du inte om du bara sitter så här. Då är det väldigt skönt. Det är ju typ som en light LPG. Ja, men det är exakt samma... För det liksom... Det är ju typ LPG fast med händerna. Ja, men det skulle jag behöva. Jag har samlat på en massa vätska. Ni vet, har ni sett sån lymfdrenagemassage? Mm, nej. På nätet? Nej, alltså inte LPG då utan... Nej, alltså, varför är det typ bara jag som har sett det här? Ja, det här är mega stort i typ LA och sånt. Va? Alltså, det är värsta trenden. Man går och så får man... Jag har också testat det här i Göteborg hos en kvinna som typ blåste mig rakt av. Så...
betala dyra pengar för den här lilla behandlingen. Och hon tyckte att jag var liksom, nej men du är inte riktigt redo. Vi får börja och trycka lite på lymfarna. Okay. Så jag låg och typ så i typ en timme. Det hände ingenting. Man liksom går i blodflödet typ. Och liksom dränerar liksom som en LPG fast med massage. Och då får du ut jättemycket vätska. Så du blir kissinördig och får bort liksom extra om man liksom blotar eller sådana grejer. Underbart. Va? Men då bara så massage liksom? Ja, precis. Hår. För då har du ju blött hår också. Hår, ja. Du har tvättat håret nu. Då har jag... Jag tar upp mina favoriter. Mm. Det här är det märken som jag pratar om. Du, den här har jag försökt få tag på. Ja. Det går inte. Amazon. Ja, men det går typ inte. Va? Nej, men jag får inte tag på den. Jag älskar den. Är den så bra? Den är så bra. Och du har ändå testat andra grejer som ska... Ja, alltså det finns ingen stylinghjälp som är så bra som den. Jag har testat mycket och jag har ju mycket, ganska mycket strama tofsar och strama bullar. Gud, jag kommer så att ta med mig en kopp hemma. Alltså. Bara lägga på lite. Alltså, ja, det är just det här att den inte ska bli fet också. Nej, den blir ju inte det. Den blir ju typ krispig sen när du borstar ut den. Så tycker jag bara... Och så luktar den väldigt gott också. Jättegott. Mm. Så det är det här märket du har gjort stor beställning på. Ja, älskar. Och det gillar du även deras shampoo och sånt. Mm. Jag älskar Jokos produkter också. De är jättebra shampoon och den här är en sån lifesaver. Den här är grymma på sommaren. Den är så rolig. Den leave-in-en tar du i bara i? Ja, hela tiden. Älskar den. Den här är ju otrolig. Vet du, den här har jag aldrig testat. Alltså jag älskar ju R&Co. Jag har ju alltså typ den allt. Är otrolig. Men jag har aldrig testat soft wave spray. Vad gör du med den? Den har jag i antingen om jag har torrt hår. Liksom i. Och sen som jag ska rulla upp det eller typ föna det Dyson så. Menar du att det är en sån lite texturig? Den är så bra. Va? Den är så bra. Det är som lite blöt. Ja, den är blöt. Och den blir inte jättetexturig. Nej, alltså den är så bra. Alltså otroligt, den är otrolig. Det här är den här som slut, jag har en till flaska i... Så då sprayar du den och sen kan du börja liksom med Dyson eller börja med... Ja, och det sitter som berget. Alltså den är otrolig, den är grym alltså. Den älskar jag. Ja, det kommer jag köpa direkt. Den här är en ny produkt för mig. Mm. Jag har du köpt den andra? Nej, det har jag inte. Nej, för det här är ju extra strength. Mm. Vad tycker du då? Jag gillar den. Jag tror många som inte tycker om den tar för lite produkt. 100%. Du ska ju kötta, ska ju bli liksom blött av det. För sen när man fönar in den, då är det ju som att den har låst in. Jag älskar den alltså. Precis. Men är den här då? Den är också bra, det är som ett serum. Mm. Som, tar du det på natten eller tar du det? Natten. Innan jag sover alltid fläta. Såklart du gör. Och då håller du på och borstar och är så duktig. Jag älskar ju det. Mm. Och den här är faktiskt bra, för den blir inte heller, den är väldigt... Nej, lätt. Den är ju väldigt lätt i sin konsistens. Mm. Jag älskar också att ta en sån produkt på kvällen och sen fläta eller när man vill sova med det. Så att det är fint på morgonen. Ja, men exakt. Mm. Älskar. Eller Heatless Curls. Också grymt. Ja, det kör du också. Ja, men det gör. Vad kör du för grej då? Jag tycker du är väldigt organiserat i din låda. Ja, men det är typ key när man bor litet och har litet space. Mm. Att man måste ha ordning på grejen, annars blir det kaos. Men det är jättebra. Mm. Typ Amazon. Ja. Men när vi stylar håret då? Är det då Dyson Airwrap-grejer? Gillar den. Mm. Gillar. Jag försöker göra mycket heatless. Ja. Annars så tycker jag om... Den här är ju bra. Det här är min typ Holy Grail. Den är otrolig. Det är en lockdown. Från? Lyko. Lyko, den säger jag. Lyko. Från Lyko. Den här fick jag ett samarbete för typ jättelänge sedan. Det är så ergonomiskt att du ska kunna hålla den så skönt. Ja, men om man ska ha så lite buslock, lite såhär naked girl locka, lite fräck så. Mm. Då är den här otrolig. Vill man vara old money, då kör man lite mer Dyson och så. Men just att få lite så här, typ om jag ska ut och parta en kväll. Då ska jag se så lite fräck. Då är det den här. Mm. Men du, vad har vi i brunt av solpåsen då? Ja, välkommen in. Vad är detta? Det är Kommiss. Ah, just det. Och det är det enda jag använder. Är det? Ja. Nej, men jag tycker inte det finns någon som gör så fin färg som Kommiss gör. Men jag har ju, alltså nu är jag inne på en så här renande resa. Så jag har inte gjort brunt sol på en månad nu. Och jag tänker att jag ska kolla hur länge jag kan hålla mig. Hur kommer du känna nu då när det går över till vinter och det blir... Första veckan var värst. Mm. När min bruta sol försvann och jag kände mig blek. Mm. Men nu typ känner jag ändå att så här, okej, men om det inte blir värre än så här så kan jag ändå klara mig. Men okej, hudvård. Här har du ju blivit otroligt duktig. Ja, men jag gillar hudvård. Jag tycker det är jättekul. Och också när man typ går igenom en hudresa så lär man sig väldigt mycket om just sin egen hud och hudvård generellt. Det är väldigt kul med hudvård. Jag älskar det. Där har du ändå lite grejer. Ja, men det har jag. Vill du ha min rutin? Helst. Mm. Och sen gärna också om det är någon extra serum eller någonting som du... Mm. Dag eller kväll? Vi börjar med dag. Vi börjar med dag. Mm. Den här tvätten älskar jag för den är så snäll som man kan använda den både morgon och kväll. Coralie. Alltså jag älskar eller Coralie. Säger man. Mm. Det är verkligen ett... Finns det här i Sverige? Nej, det gör det inte. Det går att beställa. Vissa produkter går att beställa. Vi reser ganska mycket så jag brukar alltid köpa det. Jag köpte alltid de här i Frankrike. Alltså Wayback. Alltså deras mist älskar. Ja, men den är otrolig. Mm. På dagen brukar jag vara ganska så här, inte för mycket hudvård just för att sminket ska lägga sig snyggt. Mm. Men jag tar gärna det här serumet. Just det, samma...
Ja, och sen så tar jag oftast också gärna ansiktskräm, obviously. Det här är väl då en ögonkräm? Ja, förlåt, ögonkräm. Den här gillar jag under sminket. Den här är nice. Min hud gillar peptider. Den här gillar jag också. Alltså just den som är peptider. Och det är den enda som jag testar från Ronke. Brukar du göra sån cocktail här då? Nej, för jag tycker det blir äckligt. Men du ser ju folk som gör en hel cocktail där. Jag vet, många gör ju liksom färgprodukter och sånt också. Och då blir jag så här, ja men vad fräsch är det om du ska gå och lägga dig sen och ta den. Nej. Antingen den eller den här gillar jag också. Aha, men vadå, baby? Ja, den är typ så här extra snäll. Är den? Ja. Man tar den här i hela ansiktet? Ja, eller bara liksom när jag känner att jag behöver ha lite extra fukt. Nej, den luktar typ ingenting. Nej, så den är väldigt så snäll. Så de tycker jag om. Mm. Den här är också faktiskt väldigt trevlig att ta. För den är lite mer återfuktande än den här nästan. Oj, så lyxigt. Den är faktiskt otrolig. Det är min andra flaska. Alltså testa den otroligt. Den är så trevlig. Så det brukar jag på morgonen, innan smink. På kväll. Mm. Vi går rätt in på kväll. Vi går rätt in på kväll. Vi går rätt in på kväll. Den här är ju en stor favorit, säkert. Du har testat den också. Älskar. Den är grym. Cleansing balm. Ja, den är otrolig. Det här brukar också gå in med lite överallt. Jag älskar också den här för. Den är doftar så gott. Läppprodukt. Bort, den här tycker jag tar bort smink. Alltså bassminket väldigt bra. Men inte så bra ögonsmink. Nej. Så då är det här en liksom trusty old favorit. Alltså det här är min absolut bästa för ögonsminkning. Och sen om jag har mycket smink. Mm. Eller typ om man på produktion har blivit sminkat så 17 lager. Ja. Då tar man ju lite sånt här också. Bara för att extra. Det jag tänkte var på morgonen. Du tar inte bara micellär vatten typ på morgonen. Nej, du kör jag gillar känslan av att tätta mig. Jag vet inte varför. Den här tar jag varje kväll. Och det är som en gel. Och den, är det den som är lite färgad typ? Nej, det är den inte. Nej. Och den här, om jag har haft så här akneperiod eller har mens och sånt. Mm. Den här är räddaren i nöden. Tvätta rent. Och sen är jag inte tillräckligt så kör jag den här också. Ja, det är många rengör. Den här har jag precis på att använda och jag älskar den. Vet du, den där har jag hemma men jag har inte riktigt förstått. Nej, men jag älskar den. Mm. Om jag bara tar i handflatan och så bara liksom klappa in på ansiktet. Och här i mina programråden är jag lite snäll. Mm. Sen tar jag en andra gång och tar typ pannan och där jag inte har akne. Mm. Och man får ett sånt lyster. Ja, det är en AHA. Är det så? Alltså jag har varit lite så här rädd för AHA-syre och sånt för att jag har haft mycket problem. Men just den här är, otrolig. Vad trevligt. Den kan jag verkligen rekommendera. Den är jättebra. Sen så kör jag också det här. Det är också för dark spots. Just det. Den här tar jag på dagen, den glömde jag visa. Den har jag alltid i min dagrutin. Har du testat dem? Nej. Nej? Du kan lägga dem i din foundation eller vad som helst. Men den är rätt lätt ändå. Ja, jag älskar den. Jag tror det. Aj. Bra glåden också. Mm. Vad var vi mer inne på? Alltså, förlåt, ser man. Ja, nej alltså om man lägger den under sminket så blir det jättefint. Då kanske du har någon krämomslag. Den här. Just det, den har du. Jag har sett hon tjejen på TikTok som har alltid så mycket toners. Nej, ja, men hon som bara liksom maxar. Ja, hon är helt blöt. Ja, exakt. Hon var så här, det här måste du ha. Mm. Så då har jag det här tror jag är den grape water, den köpte jag alltid också. Det är den där som alltså, jag köpte liksom. Jag mår så bra av att ha den här på mitt ansikte. Alltså att ha en sån här vid sängen också. Det är så trevligt på morgonen. Du vet, man mistar direkt så är man som en kalldusch. Och sen doft. Det är många doft. Väldigt intresserade av vad du har för doft. Men jag är så tråkig att gå på doft. Du kör liksom jag bara kör mainstream. Ja, det ser du också. Jag gillar båda de här. Ja, men de är goda. Du var nyss på en resa med Burberry såg jag. Ja, det var kul. Mm, så trevligt. Och sen YSL, det här är väl den. Ja, men det är ju Libre tror jag. Ja. Heter det så? Jag säger alltid Dua Lipa. Ja, den heter typ Dua Lipa parfymen vill jag ha. Någonting. Vad är det här? SOS. Det där är otroligt. Alltså, den där har man ju på typ myggbett och sånt. Va? Ja, alltså den är liksom, den är väldigt stark produkten. Kan man köpa den i Sverige? Nej, det kan du inte. Typ du är en riktig bara härst person. Alltså, och så lägger den sig så och så blir det liksom som att det slutar klia. Och det här är liksom, funkar på både barn och vuxna, så att säga. Va? Men det här finns typ överallt utomlands. Så tips. Måste man ha. Ja, jag vet. De som inte har det i ett badrum. Alltså vissa har ju gett mig skit på TikTok för att jag har den. Men va? Alltså det bästa jag vet. Ja, och det man sminkar sig. Allt går så mycket snabbare. Mm, och setting spray. Ah, ja. Och så bara vifta in den. Och twist, tror jag. Du ville att jag skulle visa min sminkrutin. Jag fick ju lite så här heads up om det. Det här är ju mitt vardagssmink. Ja. Men det här är också något som jag har. Den här har jag ju i min väska vart jag än ska. Är det här en sån som så det här säger ju typ mer om mig än vad min rutin är. Oj, okej, den här vill jag ta sist. Mm. Men här vill jag att du presenterar hur man börjar. Liksom, hur man börjar, jag är ganska minimalistisk. Men jag tycker det är jättebra. För annars vet jag inte riktigt vad jag måste göra samma sak. Men jag undrar, i ditt jobb ändå, du måste ju också testa mycket grejer. Ja. Och många vill att du ska testa grejer och så. Hur gör du där?
Är du bara så, nej men jag vill inte ha? Eller testar du och sen ger du bort? Alltså det är lite bland, är det något jag verkligen vill ha så vill jag ha det. Men generellt sett så är det inte, i Stockholm är det någon annan så här bud, mycket mer bud för att det är lättillgängligare. Här är det ju att du verkligen får frågan, vill du ha det här? Då får du ett paket till ett ombud som du ska hämta. Så det blir att jag tackar nej till ganska mycket. Men med det sagt så brukar jag typ bara gå och köpa det och säga att andra får, bara för att jag vill testa saker. Men det här är det jag älskar just nu. Och så typ använder jag, försöker använda upp mina produkter. Och det är typ inte så många som gör det, som är i min sits. Verkligen inte. Men jag älskar att ta slut på saker. Ja. Och då börjar man med foundation eller? Ja, men det gör jag faktiskt. Inget primer, det kör du liksom hudvården lite mer. Ja, mer hudvård alltså. Så gör jag med. För mig behöver inte sminket sitta heller i så 15 timmar oftast. Om du inte behöver det så behöver det inte heller vara så mycket produkter under som gör att det sitter. Nej. Jag har testat Hydro Grip Primer från Milk och den tycker jag jättemycket om. Men den är slut så jag har bara inte köpt ny för att jag inte har orkat. Nej. Men den här älskar jag. Det är Laura världens bästa Mercier foundation. Och du använder 2W1. Ja, och den är perfekt nu när jag är lite blekare. Den här tycker jag också är jättebra. Ja, men det är verkligen lätt och ändå täcka. Alltså, och den sitter väldigt bra. Jag älskar den. Den är otrolig. Sen så har jag också den här. Väldigt krämig. Alltid använt Hourglass tidigare. Det är sån här Veil. Men den här tycker jag typ nästan är bättre. Ja, jag är inget fan av den Hourglass. Jag älskar den innan, men nu den här är en ny favorit. Sen så älskar jag ju Nude Sticks. Alltså jag älskar. Upptäckte du det här sen det var Sofia Richie-grejen eller hade du upptäckt det innan? De här har jag sett innan faktiskt. Älskar de här. Men just den rosen som hon tipsade om, Picante, är faktiskt helt otrolig. Ja. Många använder Kaja Sticks. Ja. Och jag har tidigare gjort det. Men sen jag började använda det här så tycker jag typ att den här funkar bättre för mig. Det här är Bondi Bay. Det låter otroligt också. Jag har faktiskt inte testat, jag har testat om rouge'en. Ja. Men inte den där. Jättebra. Använder du den där borsten? Nej, ibland på näskontor kan jag. Eller om jag är iväg. Den här är också snart slut, en favorit. Jag återgår alltid att den är den bästa för mig. Jag älskar den. Och det blir lite som highlighter i sig, vilket jag älskar. Den är grym alltså. Ja. Sen brukar vi gå in med lite puder oftast. Det här tycker jag är skitbra. Det är ju deras, det här är lite mer blurrande. Aha. Den rosa. Vilket är det här? Setting Powder Ultra Blur. Ja, och den är lite mer som ett filter jämfört med den andra. Ja, så den är ett tips faktiskt om man tar testat. Det är ju ett väldigt bra tips. Man är ju livrädd att öppna sådana brukar. Men du, jag ser en sak. Du har inga borstar här. Nej, men gud, det är för att de är uppe. Ska jag hämta dem? Jag tänker det. Ja, jag vill veta vad de har för borstar. De är inte riktigt nytvättade. Nej, men du tvättar ju säkert dem ofta. Du får ta, ja, men jag försöker nu det. När man har, alltså ni som säkert också har problem, hur man, man vet att så här, man gör allt, man byter lakan ofta, man gör sånt för att förhindra sina utfall, infall, avfall. Hallå? Utbrott. Utbrott, så. Ja. Tack. Men du, borstar då? Ja. Vad är det här? Jag fick den i ett bud för typ 5 år sedan. Och den har hängt med. Men den verkar jättebra. I så täthet. Den har hängt med. Och annars är det mycket Kaja, säger jag. Ja, men Kaja har bra borstar. Jag gillar dem jättemycket. Och det här är Laura Mercier. Ja, den är också skitbra. Men vadå, vad är det som har hänt? Varför är alla svarta? Alltså, jag har en... Alltså, när jag gör stramatofsar så vill man gärna få en snygg hårlinje. Då har jag en... Det är som en palett fast från Wow. Ja! Color Wow. Ja. Den sprängdes i hela min väska när jag reste här den dagen. Men hur sprängdes den så? Alltså den gick i bitar. Och så hade det? I min sminkvässar, ja. Nu förstår jag. Okej. Okay. Därför är det... Därför är det. Därför är jag svart på de här, ja. Heja mig. Heja, heja. Om du får ta med dig 3 borstar, vilka hade du tagit då? Den här, 100%. Ja. Den här. Ah! Va? Åh, det här var världens bästa borste. Och det är egentligen typ en loose powder setting brush för att kunna sätta små områden. Men alltså den här till typ ögon. Alltså, okej. Nej, alltså det är nog alltså den bästa borsten som finns. Hourglass 14. Den tycker du är så puffig och härlig. Ja, ja, ja. Alltså den och kombinera den och den på ögonen. Är det här deras, ja, Radiant Bronze Light? Alltså det blir så fint. Så den här, är det du har på ögonen nu till exempel? Ja, varje dag. Då tar du det på ögonen. Oj, så fint. Otroligt. Okej, då ska jag återgå till vart vi var. Ja. Är vi på det steget då, eller? Ja, men det är vi typ. Ja, det är vi typ. Den här har jag också varje dag typ. Som en liten sån här topp rouge och highlighter 1. Ginger Binge och Moscow Mule. Den minns, var inte den som var väldigt stor? Väldigt hypad? Gud, det vet jag inte. Nej, jag kommer ihåg att det var någon sån. Den är i alla fall otrolig. Den blir så fin. Highlighter. Också från Nude Sticks i färgen Bubbly Bebe. De har så söta namn. Ja. Jag vill ha någons Bubbly Bebe. Kanske det kallas Bubbly Bebe. Den här är så fin. Och den här kan man ju också ibland ha den här borsten till om man vill. Det här är en palett jag typ köpte ganska nyligen. Bara för att jag vill ha något nytt. En liten trevlig Dior-palett. Ja, och den här färgen. Jag älskar den lite åt det hållet. Men ja, den där färgen, sa du. Ja, jag älskar den. Det är färgen Nude Dress.
Snyggt. Brun. Brows. Det här är min toppduo. Det är Brow Setter från Benefit. Det här känns som att alla har. Många i alla fall. Den är skitbra. Har du en färg på den? Eller nej, clear. Clear. Mm. Och sen den här ifrån Anastasia. Anastasia. Mm. Och den gör jag bara fyller i lite. Just det, för den är lite tuschpennig va? Ja, det är den. Och den sitter som berget, vilket är skitnice. Mm. Vad har vi mer? Det här är min favoritmascara från Sensai. Ah, 38 grader. Ja, och den här är ju den här lite kurvade borsten. Den vanliga är ju också bra, men den är ju väldigt tjock borsten. Jag behöver liksom ha något lite mindre att jobba med. Som lyfter upp. Men vad kör du? Du har eyeliner? Eyeliner har jag. Då har jag den här. Hallå, vart gömmer du dig? Den. Den perfekt bruna färgen, sitter bra. Den har jag mig sett mycket på min TikTok. Ja. Är det Laura Mercier? Ja, och Bobbi Brown. Och så om man ska sminka sig snabbt liksom. Så går det ju väldigt fort med sådana här. Det är du och Sam med varsin penna liksom. Oj, vad fin den var. Man kan bara ta lite grann sånt på ögonbrynen, eller ögonen. Och så bara sudda ut lite. Ja, det är så fint. Och sen sätter du med puder här. Liksom här. Och setting spray. Ja, och det är som är så dåligt med den här. Nu ska jag ranta produkten. Nej, det är att spruten är så... Alltså, du blir liksom dyngsur av den. Medans... Don't like. Nej, men jag gillar produkten. Mm. Så att jag, det är så här pest eller coola. Men vad gör du då då? Håller du, tar du fjädern? Ja, direkt oftast. Ja. Vad har du där då? De här älskar jag. Det här är min minst favorit. Ja, du tog den. Ja, men jag har typ 6 stycken. Så har jag ett typ varje väska i bilen. Alltså överallt. Kokos. Det är ju otroligt. Vadå? Kylie Skin? Ja, Kylie Skin, läppoljor. Det här är passionsfrukt. Men här har jag något till det, tror jag. Nej, så det är lite favoriter. Och så brukar jag sminka mig typ varje dag. Det är exakt samma. Mm. Jag är sån... Jag tror att jag börjar bli lite gammal där. Att jag vill ha mina rutiner. Ja. När det kommer till hudvård, sminket. Det ska vara samma liksom. Mm. Jag älskar att du har liksom dina grejer. Ja, men så är det. Men du är här. Ja. Flyttar den här mellan väskor och sånt? Ja, alltså, den är med mig. Vart så det här är typ what's in your bag egentligen? Ja, typ. Förutom liksom övriga udda grejer. Ja. Vad är det du har då? Handsprit? Handsprit, handkräm. Handkräm. Här har vi den här produkten va? Ja, men det är alltid bra att ha en sån med. Det här är det bästa jag har varit med om typ. Va? Fan är den borsten då? Vi kan ha en liten borste till här som ligger här. Det är liksom som... Kan du inte ta en borste och visa mig? Jo, så ser vi till en borste ska vi se. Är det liksom Photoshop på puder? Typ, ja. Ser du skillnaden? Det är Paris-filtret. Mm. Just under ögonen för att lösa upp. Många har ju den där banana-grejen. Exakt. Alltså just att den är lite guldig nästan. Nej, jag tycker den är otrolig. Vi har Greta Gris-plåster. Greta Gris-plåster till dig själv, ja. När du gör dig illa. Ja. Och sen har du någon liten paracetamol med dig. Alltid bra att ha. Mm. Det här är en ögonkräm. Ja, ifall jag har varit tränat. Du gillar liksom... Men det är alltid bra att ha med sig lite läkemedel. Aldrig när det behövs. Nej, det vet man inte. Hatar tre och hallon. Gud, jag tycker den är mycket bättre än den vanliga. Va? Den vanliga kommer alltså, i kvällningarna. Tre och citron, gott. Tre och hallon, äckligt. Nej, jag brukar alltid köpa den. Faktiskt. Du kände jag mig lite så benärmad. Ja, du kände det. Ja. Nej, men så det är bara min smak. Ja. Jag tycker den smakar... Jag tycker den är... Alltså, alla smakar äckligt, men den är den minst äckliga. Men vet du, jag tycker ju Treo smaken är gott. Nej, jag tycker den smakar huvudvärk. Ja, jag tycker det är så bubblande gott. Ja. Det är inte bra att tycka. Alltså, vad är det här då? Ja, den har vi sånt, ja. Vad är det? Du vet inte vad det är. Ovulation test. Det är ägglossningstest. Jaha. Ja. Aldrig gjort. Nej. Där. Jag försöker hitta min lossning, så att säga. Och här har vi... Det är parfym. Något fint. Mm. Men det är faktiskt den parfym jag har där uppe, som jag helt över i den. Så har jag med den lilla. Men det här är egentligen Jimmy Choo? Nej, det är bara förpackningen som är Jimmy Choo. Ah, okej. Okay. Det är en sån, ja. Ah, det är en sån travel. Ja, precis. Gud, så snyggt. Du har verkligen allt i den här lilla. Jag vet, jag har ju det. Här har vi Beauty. Den är jättefin. Mm. Har du testat den? Nej. Det är, Summer Romance. Alltså det är som en blandning av typ Nars Orgasm och Picante från Nude Sticks. Va? Ja, och den blir så fin, speciellt med sommar. Du visar den på din hand framför kameran. Man blir lite livrädd för den när man ser den så, för det är väldigt mycket färg. Men när man väl har bländat ut den så blir den otroligt fin. Oh, och den blir så, alltså man kan säkert se lite solkysst ut. Ja, och typ väldigt välmående ut. Man typ fikar bra hälsa liksom med den. Det här vad är det här? Har du testat parfymbalm någon gång? Nej, men vet du, jag minns att det fanns förr typ. Att jag hade någon sån. Vad menar du? Det där är det. Det här är parfym fast liksom på en kräm. Nej. Ibland om man är, du vet, så, ska göra sig fräsch på språng. Mm. Och innan så kunde jag, du vet, tatt på språng liksom parfym så. Och då känner man sig så här, gud, nu luktar det överallt att parfym. Det här är lite mer, känner du redan nu? Det är lite, och det är lite soft. Mm. Men också perfekt på resa. Jaja. Men tror du ens det här finns att köpa? Det vet jag inte. Nej, det här kan vara en sån... PR-grej. Och den här, jag älskar den här doften. Och sen så har vi någon läpppenna. Ja, och den har jag varje dag.
Charlotte Tilbury, är det Pillow Talk eller? Ja, det är det. Ja. Den älskar jag. Det känns som att alla älskar den. Ja. Eller? Nu när du var i Stockholm, var du inne på Charlotte Tilbury på NK? Nej, jag hann inte det. Nej. Jag hade gärna velat det. Ja. Mm. Det är så trevligt att både Kaja och Charlotte Tilbury nej, finns alltså där. Det är så ja, att man bor här. Du, den här pratar inte ens du om. Nej, vet du hur bra jag bara den är? Den. Vet du hur bra den är? Den har en som är lite mer ljusgörande, typ under ögonen, etc. Mm. Och en som är som en kamouflage. Mm. Och den är alltså min bästa produkt på språng. Och, då, och den här är 3W som du har. Ja. Ja, där är då en corrector. Mm. Och en är brightener. Och den här bara drar du. Ja, ja, ja. Eller typ på finnar. Eller, ja, den är otrolig. Fan. Vi är inne på vårt sista segment. Mm. Och då ska du välja dina toppfavoriter. Mm. Egentligen 3, men jag sa 5. Ja. Jag själv också ville veta. Du har så bra. Jag älskar när det är såna här rutiner. Då vill jag också veta. Kul. Det här. Mycket hudvård. Ja, men alltså jag, om varför jag får tog välja du inte smink... den där krämen till håret? Nu blir jag ju jätte förvirrad. Ja, gud, jag kanske borde byta ut någonting då. Nej, jag står för det här. Ja, jag står för de här. Mm. Men alltså, har jag en bra huvuddag? Behöver inte jag smink? Nej, jag fattar vad du menar. Och känner jag mig ren, jag behöver inte ha smink. Nej. Gud, jag behöver inte låta som att jag tycker att jag är hur snygg som helst. Vad jag menar med att jag, känslan behöver. Är att så här, har jag bra hud, vad det så här, rör inte mitt ansikte. Nej. Så, det här är mina key-produkter. Mm. Och den här är faktiskt för att, den här började jag vet inte vad make-up artist tror jag började, så började sminka mig med den här och så hade någon inte den på. Det var typ 6 år sedan. Mm. Och jag bara, vad är det du alltid har som luktar så otroligt? Och så visar det är den här liksom. Och så nu för typ 2 år sedan så bara, men gud, det är ju den. Jag vet, jag var på en flygplats i Paris så bara, men gud, det måste vara den. Och sen dess har jag varit besatt. Mm. Så det här är liksom en, och det här är ju 5:e flaskan typ. Alltså jag älskar den. Den här tvätten är så snäll mot mig. Den är så snäll. Den är så snäll mot mig. Snäll. Som är så känslig. Mm. Alltså det är liksom så, min terapeut i flaska. Ja. Har man någonsin inte haft en sån här hemma? Nej, jag vet. Man måste göra det. Helt ärligt, jag har testat det här. Lancôme har ju liknande. Mm. Men ingen är ju lika bra som den här. Det är ju någonting med den där. Ja, den är otrolig alltså. Den är så bra. Och den här är också så här. Vet du vad jag vill säga innan du bara drömt? Jag har ju såna här minikaps också. Mm. Som är mycket, mycket mindre. Va? Som man kör i fejan. Och det blir som en guasha fast... Kan man köra den här i ansiktet? Ja, men det kan man. På kinderna typ. Och då brukar jag göra det samtidigt, för den här kan man ha lite som en rengöringsmask. Mm. Då kan jag köra det med den här, för den här är som en olja. Så då kör jag det för att verkligen rengöra. Oj, vad skönt. Och man ser liksom att det bara sugs upp skit i de här liksom, kopparna. Älskar den, otroligt. Och sen det här. För det är så multi, det kan du göra allt. Ja, det är multi och du får ju ett sånt lyster utav det här. Kör du där i ansiktet också? Ja, gud ja. Kinder och överallt. Det... Jag gillar hourglass smink jättemycket. Ja, kul. Det är synd att det är så dyrt. Ja, jag vet. Det blir, om man köper 2 produkter så var 2000 spänn. Men de där räcker ju också länge. Ja, men det gör de. Jag brukar välja konstiga saker. Mm. Men jag valde det som jag själv kommer köpa direkt nu. Ja, kul. För det var så mycket, jag är så inspirerad. Alltså det är så mycket roliga grejer. Gud, jag tycker att jag blir lite så förnärmad. Nej, inte förnärmad. Jag blir lite förtjust. Ah. Nej. Hallå? Alltså heja mitt ordförråd. Jag blir jätteglad. Jag blir imponerad. Nej. Ah. Jag blir glad för att du gör ju så mycket såna här saker. Ah, så jag tycker att du måste se mycket samma överallt. Ja, gud ja. Och det finns ju vissa personer som jag har blivit smått besatt av. Och du är ju också en sån. Men gud. Alltså det är så, jag vill bara ha de här grejerna. Men gud, vad kul. Jag var rädd för att du skulle tycka att jag hade för lite produkter i mina skåp. Alltså jag vill bara, jag är så inspirerad. Den här då. The Creamy Soap. Nej, men det kommer bli beställning. Den må vara en dyr tål, men den är så bra så får man till en liten borste till också. Men den har min son liksom kastat i väggen 17 gånger så att den har jag faktiskt slängt. Men den är otrolig och jag köper alltid den i present till typ min svärmor. Jättebra eller till present. Mamma. Alltså för att man unnar ju sig sällan en dyr kroppstvål. Vet du, gå bort present. Då är man en väldigt snäll. Okej, okay. Är det så dyrt? Jag ska faktiskt kolla upp. Det kan vara kul att veta. En blombukett är dyrt det också. Ja, alltså den här, nej men det här är en bra present alltså. Det är därför jag liksom, det här är min holy grail produkt. Det var så. Ja, det var så. 1,5 kostade tålen. I min värld kostar den 800. Jo, men jag tänkte 500 kanske. Ja. Men det är någon otrolig borste till det ser jag ju. Synd bara att man har barn som har slängt förstört den. Men den är helt otrolig. Ja. Det var 1,5 ja. Men... Så är det med den. Ja. Men den här borsten gör att det löddrar ännu mer. Alltså när jag rakar ben. Alltså, Okej. Okay. Jag kommer köpa den ändå. Med de orden. Den är extremt dryg. Ja, du behöver liksom en ärta för typ hela benen. Ja, för det blir sånt fluff. Jag står för den här. Men jag säger, det blir ingen gå bort present. Nej, det var därför jag bara, det var ändå väldigt generöst. Nej, det är ingen som förväntar sig att den här ska fås någon. Och sen då, helt sjukt att jag har missat den här. Soft Wave Spray. Jag vet, och vi har det här på salongen. Ja. Alltså, men jag tror inte vi har just den här.
Du kommer älska den. Ja, innan man stylar. För den blir väldigt blöt, så om du typ ska fan och rulla upp på liksom rullar, den är magisk. Och det är min frisör som har tipsat mig. Ja. Och sen blev jag så inspirerad av den här. Jag hoppas den finns någon annanstans än hos din... Ja, men Myrberg, det där finns på typ så här Bangerhead kanske. Aha. Typ. Den här luktade så jäkla gott. Den och sen ska jag plocka fram mina såna koppar. Nej, men det kommer inhandlas direkt. Den är otrolig. Du, tack snälla att vi fick komma till Göteborg. Tack och komma hem till dig. Så mysigt. Så mysigt. Och tack snälla för att ni har tittat. Så ses vi snart igen. Det gör vi. Ja, hej då. Hej då.